Alla förlust. Nej, ska vända dig. Hur vänder serien då? Den som ligger näst sist kom till etta. Den som ligger etta eller min är i Borås då. Den som ligger näst sist. Varför är den näst sist? Kolla, ni får kolla. Men kom ju roligt nu om jag får lägga ner. Vi bor samma sjö. Nej, jag sitter och bryr på att jag ska ta. Det är så? Han beror på långa, han står ju lite. Men det är väl inget fall att jag flyttar. Vad har jobbat, Johan? Johan! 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 Joh
utmaning. Kom med, kom med. Tack. Ja, bra Martin, bra inlägg. Bra, bra Joel. Mål. Bra hörna Viktor. Han var ju nära med handen. Bägge händerna, det räcker att han är nere med handen. Ja, precis. Det kommer inte att ha det. Den är stolt över att fylla med den. Viktor! Vad är det?